Ja, nej, men vi kör väl. Där har vi habanero, vitlök, spansk peppar, scotch bonnet chili, classic caribbean, mexican smoky och en chipotle eller någonting annat. Ja, luktar rökigt. Och vår egenodlade, our own homegrown chili. And maybe some of these, I'm not sure yet, but at least this base. And that's going into that one. Being fermented, that's the process. Hopefully. Think so. Anyway, a continuation of your Sunday. Ja, men nu kör vi. Nu har vi habanero, vitlök, spanspeppar. Vår egen odlade, our homegrown chilis. Smoked chili, chipotle, scotch bonnet, chipotle, moret och här är någon annan variant. Så de nere i den där. Där har vi ju en bra kär. Det är lite slightly narrow here, but this is what I got. So. And it's gonna be, good size. And then... Yeah, gonna be there for a couple of weeks, and then we will see what's happening. Hopefully, it's starting to ferment quite soon. And the bubbles. Oh, Sandra has been harvesting from the garden. Good job, Sandra. We are making lasagna as well. Special lasagna, I think. This one with their home garden. Wow, that's a basilica. It's like a exactly. That's cool. Now we're making salsiccia lasagna with some kind of tomato sauce and cheese and the quick one with the fresh lasagna. So okay, anyway, keep safe, stay home, stay alive. Ja, nej, men då har vi skalat 100 vitlökar här då. Lite trött på skala vitlökar. Men nu kör vi. Krossa dem och sen ska de i den och sen så kör vi resten. Det blir bra. Sandra lagar pasta lasagne sås med chili och lite alacka, färska kryddor. Cheers. Ja, då har vi kommit till halvvägs i processen. Här går det egen tappande som är splittat. Jag kommer inte rensa dem utan bara krossa dem lätt. För att försöka få igång processen. I den där har vi då fan ett... det är 400 gram habanero. 400. Så att, det är en rätt bra laddning. Kanske ta hälften av det där. Och sen så, eller ja, kanske ta hela. Så ja. Den börjar komma lite grann där. Så att, ja, men vi klickar den där. Sen så ska vi fortsätta med middagen också. Cheers! Ja, där har vi the jar. Ganska big jar om man jämför med min hand där. Får zooma ut lite. Så. Nej, men den är modell större. The big jar. Lite kapsas in i luften här. Det här är ju bara rent habanero. Och sen så har vi vanlig spansk peppar. Lite svårt att andas här. Sorry. Här har vi frön från habanero. Det räcker ju ganska många säsonger. Sandra gör mos. Dagsmos. Till en...